Jag och Elin har ju haft ett ganska långt tjafs under vår tid här om... Nej, det här kommer jag inte gå med på. Men om vilka herrarna på port 16 tycker de mest om med Tabasco. Och idag så är det deras sista dag här. Och de sa att vi kommer sakna dig, Anna, och får du jobb någon annanstans, ring och berätta var, så kommer vi gå och spisa där. Bara för att du jobbar där. Det var det jag tänkte säga. Ser ni falskheten i ögonen?